egentligen är jag inte det. Egentligen är jag värda. Och egentligen så min största livsuppgift här nu i Raseborg är att se till att det kommer en chokofabrik hit. Ja. Men det är inte så lätt. För jag har en bror och han heter Valle. Ja. Och han tycker om gulka. Hemma hos min mormor i Sverige, där finns det faktiskt en bulkgulkfabrik. Och där brukar då, när vi åker dit, då får alltid Valle gå och äta gulka där. Och de säger, åh, här kommer Valle, han är så fin, han är så söt, för han tycker om gulka. Och sen kommer jag. Och på disken där, då var choko. Men man får inte ta bara om man hamnar.